förvänta er inga underverk i den här videon, ska jag säga. Shit. That is ugly! Jävla vad ful den är på det här ögat. Ja, det är fan svårt att polera en bajskorv, hörni. Alltså, de här är större. Alltså, än... Jag vet inte. Mina lår. Och de är fan stora, alltså. Jag ryskar ju bara vad det gör för all del. 8 år gammal. I look crusty, ska jag säga. I don't think so, Maya. I don't think so. Horrible! Lastpapperskorios. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om smink jag aldrig använder och göra ett full face med smink som jag av någon anledning inte längre använder överhuvudtaget. Och en del av de här är bara riktigt, riktigt dåliga. En del har andra historier och vi kommer ju givetvis till det när vi hoppar in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent. Vanligtvis så är det positivt, testande, tjushu. Men ibland så behöver vi en riktigt negativ recension. Och här har ni ett full face med, ärligt talat, ganska dåliga grejer. Så, låt oss hoppa in i den här videon och vi kommer att börja med bryn och ögon. Precis som vanligt. Vi ska börja med brynen och jag har 2 stycken brynprodukter som jag aldrig använder längre. Inte nödvändigtvis för att de är dåliga, det är liksom bara inte riktigt min preferens innan. Och vanligtvis så börjar jag med vax för att sätta upp mina bryn. Men jag har en bryngelé idag och det gillar jag att lägga efter att jag har målat i mina bryn. Så vi börjar med brynpennan. Den här är ifrån Huda Beauty. Den heter Bomb Brows Micro Shade Brow Pencil. Jag har den i färgen medium brown. Det kommer på ena sidan en liten spoolie, så vi börjar bara med att borsta igenom mina bryn så att de inte sitter riktigt hur kaos som helst. Varför har jag då slutat använda den här? Det är 2 grejer. För det första får man extremt lite produkt. Alltså vi snackar sjukt lite produkt. Det är så lite som... Nej, står inte ens på den här. Alltså det är så lite. Jag tänker att jag kan klippa in här hur lite det är. Och den här är ganska dyr. Och som ni kanske ser, det är inte så mycket kvar av den här pennan. Men pennudden, eller man ska säga, är otroligt smal. Och det är bra för att få en mer definierat bryn. Men problemet med detta, det är att den här går av hela tiden. Så det är inte bara det att man har lite produkt, utan man har så stor chans. Så där mycket kan jag inte använda, den kommer bara att gå av. Så jag drar ner den lite till så att det bara är en liten liten udd. Och sen fyller jag i. Men alltså jag använde, det här är min andra penna av den här. För att jag gillade den verkligen först. Och så tänkte jag inte så mycket på det. Vet, jag märker inte hur mycket jag använder produkter eftersom jag byter produkter så himla mycket. Men jag insåg supersnabbt hur otroligt fort jag använder upp den här pennan. Och det blir alltså, den här hade inte ens räckt en månad för en, vad ska man säga, en typisk användare. Och det är väldigt lite för en brynprodukt. Med det sagt så är den superhärlig för att den är så himla tunn. Och om du verkligen har letat efter en brynpenna som är väldigt, väldigt tunn och lätt att jobba med, så är den här bra. Kom bara ihåg att du måste ta upp så lite produkt i taget. Annars kommer det bli kaos. Titta, nu gick den av. Trots att jag inte var hårdhänt, som tur var, så hade jag bara tagit upp lite. Men den går liksom av så himla fort, trots att jag är så lätt på handen. Man måste ändå trycka lite för att det ska bli någon färg. Men det här är en så jävla pet peeve för mig, så det finns inte. Alltså oddsen att den här, liksom att du kommer kunna använda den utan att bryta av udden, är typ obefintlig. Med det sagt, färgen är perfekt på mig och produkten i sig är bra. Men jävlar vad provocerande produkt. Och jag blir typ arg. Ni kommer se mig arg fler gånger i den här jävla videon, kan jag säga. Så, jag fyller i dem i alla fall först då när jag använder en helt vanlig bryngelé. Och det är inte en helt vanlig, det här är en extremt populär produkt som jag har använt en hel del. Det är från märket Milk Makeup som är ett av mina absoluta favoritmärken. Och det är Milk Makeups Kush Fiber Brow Gel. Och det är alltså en gel med fiber i som gör att brynen ser större ut. Och jag har den i färgen Dutch. Jag hoppas att färgen kommer att funka för mig. Nu, ja det gör den absolut. Och den här håller upp brynen bra, så det blir ju inte den här brow laminated brow, utan det är mer för att få dem lite fylligare för fibrerna. Den är givetvis färgad och den sitter väldigt bra. Men jag gillar inte den här typen av brynprodukt längre. Alltså jag använder i stort sett bara vax eller en helt ofärgad bryngelé. Jag gillar inte heller att den här ramlar ner lite under dagen. Det är egentligen den största, du vet, problematiken, eller vad man ska säga, med den här produkten. Det är att
fibrerna ramlar ner under dagen. Så det ser nästan ut som att man har, att det är mascara, ni vet, som har ramlat ner. Men i vanliga fall, eller egentligen så är det brynprodukten. Den är också alldeles för dyr mot en brynprodukt som du använder varje dag. Alltså den här tar slut så himla fort verkligen. Och det här är ju liksom inte den typen av bryn som jag går efter. Jag tar den här lilla spullen bara och borstar igenom det. Det är liksom inte den här typen av bryn som jag vill ha längre. Men jag vet att det är många som gillar den, och speciellt om man har lite ljusare hårstrån och kanske inte har riktigt lika täta bryn som mig. Varför går inte den här på den här så? Så kommer du kanske gilla den här, men I do not. Och I will not be using them anymore. Sen ska vi då göra ögonen, och jag har en ögonskuggsprimer som jag initialt tyckte var okej, så nu har jag använt den en del. Men alltså jag hittar aldrig ett tillfälle där jag genuint använder den här, för som ni ser, mina eksem är lite aktiva på den här som jag har pratat om egentligen hela, det kommer fortsätta vara så under, tills vintern är över. Men utöver det så har jag ganska mycket pigmentering på mina ögonlock, både precis i franslinjen, upp här, jag har ganska mycket ådror som syns igenom. Och jag gillar en färgad bas, annars så känner jag att jag behöver både concealer och en ögonskuggsbas, och det är ingen bra mix tycker jag. Utan har man problem med pigmentering så tycker jag att du ska använda en färgad ögonskuggsbas från start. Med det sagt så tycker jag att det här är en av de bättre genomskinliga, och det är ifrån ett av mina favoritsminkmärken. Det är ifrån Rare Beauty, och det är väldigt simpelt. Som ni ser så har den lite färg initialt, men det försvinner så fort man jobbar ute. Men den har ändå lite, det var därför jag ändå tyckte om den lite grann. Om jag har en väldigt enkel, till exempel eyeliner och ingen bas, då finns det ju ett tillfälle jag skulle kunna använda den här. Men jag, alltså du vet att har jag ingen bas, om jag inte är full makeupad, jag tar bara en pensel och jobbar ute med, då skiter jag oftast i, alltså ögonsmink och så också. Det är väldigt sällan jag bara sminkar några steg. Det händer såklart, men jag föredrar att göra allt eller inget. Som ni ser har den liksom neutraliserat lite grann. Och många gånger kanske det är tillräckligt, men den ger liksom inte riktigt det jag vill ha. Det här är dock en typ av ögonskuggsbas som typ torkar ner, eller vad man ska säga. Så den är heller inte kladdig som till exempel min favorit Gloss Gods är. Så personlig preferens, vill man ha bara något jättelätt tintat, så är det här ett bra alternativ. Men jag dras inte till den, jag tycker inte heller att det är något jättespeciellt. Jag tycker också att den gör samma jobb som om du bara använder en concealer, alltså den vanliga concealern som du har på ansiktet. Medans till exempel That Base från Gloss Gods eller P. Louise eller Anastasia och så ger mer än bara en concealer gör. Vi ska prata ögonskugga och vi ska prata Morphe. Det här är en ögonskuggspalett, jag är lite osäker på om just den här ögonskuggspaletten gör längre, det är deras 35S. Men jag tog bara en med lite roligare färger för att vi skulle, ni vet, jag gillar färg. Men jag har haft ganska mycket Morphe, okej, den är inte jättefärgglad, men sorry för lätet, jag har tydligen inte stängt av ljudet. Men, den här är jättefin, jag har använt den lite grann, inte jättemycket. Men Morphe, alltså jag vet att jag har fått lite frågor förut när jag har nämnt Morphe, framförallt när jag rensade min sminkkollektion, där jag rensade ut alla mina Morphe-paletter. Så vet ni kanske att ett, Morphe har mer eller mindre gått i konkurs. De finns fortfarande att köpa i affär, finns fortfarande att köpa på nätet, till exempel i USA. Här i Sverige på till exempel och Kicks där Morphe säljs, så finns de fortfarande att köpa, men jag gissar att det snart kommer att vara slut på det. Och varför? Jo, för att Morphe ligger i en lawsuit i USA där de har icke godkända ämnen i sina ögonskuggspaletter. Och då har USA ganska slappa regler när det kommer till smink- och hudvårdsingredienser, medans Europa har en väldigt strikt, och ja, men de följer liksom kurvan och ändrar hela tiden, medans USA har typ så 18 förbjudna ämnen eller någonting, that's it, medans vi har flera tusen här. Och oavsett nu då så ligger de i en lawsuit där det har hänt massor av drama. Hittar jag en riktigt bra sammanfattande länk så kan jag länka den här under videon, men annars är det bara googla Morphe lawsuit typ. Och jag tar inga chanser, speciellt inte när mitt jobb är att rekommendera produkter. Jag kommer inte använda Morphe något mer. Och det är framförallt ögonskuggorna och andra pigmentprodukter, alltså typ kinder och sånt, som inte eller som är under den här lasuten. Så att det är inte så att ni behöver få panik och slänga ut alla era Morphe-produkter. Gör lite egen research. Men jag kommer inte att använda Morphe något mer efter den här videon. We'll do one for the arts today. Och
Jag känner, även om jag har grönt på mig, jag känner något lite rosa tonat. Jag är så jäkla inne på rosa nu alltså. Det här är en superfin palett tycker jag, som många av Morphe's paletter är. Men I will not be doing that again. Okej, jag kommer börja med den här som heter Picture Perfect, heter den till och med. Och jag har en platt men fluffig pensel. Jag vet inte riktigt vad jag har gjort för lux här nu på senaste, känner jag. Men jag tror att jag gör ett halo eye. Jag känner ett halo eye. Och direkt kan jag säga det då med ögonskuggsbasen, att på grund av att det är en mattare ögonskuggsbas, så suger ju inte skuggorna fast på samma sätt. Och därför blir de ju inte heller riktigt lika pigmenterade som vanligtvis. Med det sagt, de här skuggorna är väldigt pigmenterade, men också ganska pudriga. Så inga underverksskuggor, men dock har ju Morphe alltid varit på det billigare spektrat, eller vad man ska säga. Inte skitbilligt, men ändå billigare. Och speciellt under en period där ögonskuggor absolut inte var lika bra billiga som high end. Numera finns det otroligt mycket bra ögonskuggor till en väldigt brisig, väldigt billig prislapp. Och superfin färg. Undrar hur många av er som kommer nu bara, det matchar ju inte överhuvudtaget med din klänning. Nej. Sen tar jag bara en stor fluffig pensel och bländar den här lite grann. Åh, kolla vad fläckigt. Så här fläckigt blir det inte av min vanliga ögonskuggsbas. Shit, pommes. Jag vet inte när jag hade så dåligt resultat av en ögonskugga innan. Förvänta dig inga underverk i den här videon, ska jag säga. Jag hoppar in i den över som heter Private Villa. På samma fluffiga pensel, jag bara slagit av den lite. Och sen bländar jag hela vägen upp till. Väldigt simpelt. Gud, den här hade typ noll pigment. Holy schmoly. Alltså, ja, det är svårt att säga. Den här paletten är väl i och för sig, ska väl Morphe ha ganska gammal, så kanske har skuggen och torkat ut lite grann. Men jag vet inte när jag köpte en fullstorlek Morphe palett sist, så att den här är nog, den har nog några år på sig. Dock använder jag ju ofta ögonskuggor långt efter passerat datum, men shit, that is ugly! Någonting som Morphe också är kända över, eller så tycker jag, är att deras ögonskuggor absolut passar bäst med fingret. Så jag kommer ta fingret här nu i mitten av ögat. Det här är Just Us 2 heter den här färgen. Och packa på. Men alltså, de här är fan inte bra alltså. Shit, det är länge sedan jag använde ordentligt med Morphe, men jag förstår varför jag inte har använt de här på länge. Det finns så fucking mycket bra ögonskuggor där ute. Och ändå så envisa så. Jag tar en liten pensel ändå med lite av produkten. Och bara hjälper till att blända. Men jag fattar inte hur Morphe har funnits kvar så mycket längre efter deras storhetstid. De har liksom inte uppgraderat sig så himla mycket. Utan det har varit samma skit som de har släppt sedan 2014 liksom. Så. Nej. It's not one of my favorite brand. Och hela vad ful den är på det här ögat. Fuck yeah, jag lovar att jag inte med flit försöker då göra det här fult, utan I am trying my absolute best. Vad ska jag säga, ögonskuggsbasen är inte en favorit. Inte värdelös, men inte en favorit. I kombination med de här ögonskuggorna så är de ganska shitty, måste jag säga. Och jag kommer göra precis det här även under ögat sen när basen är gjord. Men vi lägger bort ögonskuggan lite grann, för att jag känner liksom att shit pommes. Däremot så har jag en eyeliner idag. Och det här är ifrån ingenting mindre än R.E.M. Beauty. Och nyligen har jag ju gjort en, vad ska man säga, testa nytt smink med lite ny R.E.M. Jag gjorde en test, jag köpte grejer för 5000 spänn när R.E.M. Beauty släpptes. Och inte i Sverige då, nu har det ju kommit till svenska Sephora. Och alltså, det har inte imponerat mig. Och det gäller även det här. Det här är alltså deras flytande eyeliner. Den heter Eyeliner Market Midnight Black. Och jag förväntade mig liksom stordåd, eftersom Ariana Grande som driver och är ansiktet utåt och äger vad heter det, R.E.M. Beauty, hon är ju känd för sin eyeliner. Och den här är bara på sin höjd okej. Den är inte dålig, men den är på sin höjd bara okej. Om jag ska vara helt ärlig, den här är ganska snygg förpackning, men R.E.M. har ju något utav den fulaste marknadsföringen och paketeringen som jag någonsin har sett. Jag börjar på det här ögat att göra linen vid ögat först, och sen drar jag ut och drar in.
och fyller i den här lilla triangeln, eller vad man ska säga, lilla eyelinern. Och den är okej, men den är inte mer än okej alltså. Sen så gör jag samma sak här, fast jag börjar med vingen här. Försöker kolla så att den är, nej det var inte riktigt samma vinkel. Och drar ner den lite. That's fine. Och sen så drar jag in den. Fyller i och gör då fransraden. Ja, det är fan svårt att polera en bajskorv hörni, men it is what it is. Ja, den är okej. Jag kan inte säga någonting annat än, men jag kommer liksom inte fortsätta använda den. Jag tycker idag man har släppt ganska mediokra produkter. En del saker är helt okej, en del saker är, ja, I would use them liksom. Men ingenting från märket är såhär bara bam, amazing. Så screw that. Nu är det så här, när det kommer till fransar så har jag tidigare haft en fetisch för desto större desto bättre. Det här är ett av mina mest använda fransar genom tiderna. Det är Duff Lashes Red Carpet, och de här ska jag ta på idag hörni. Men de här är så fucking stora. Alltså de här är större alltså än, jag vet inte, mina lår, och de är fan stora alltså. De är enorma, och det här är liksom inte riktigt min preferens längre. Utan min preferens är från samma märke, de här använder jag hela tiden. Det här är Duff Lashes Nude Collection, och det här är då Doll Like. Ja precis, som du vill kolla. Och använder dem extremt mycket, så fina. För de här är liksom betydligt mindre, vi ska se om jag kan klistra på den här. Ni ser kanske skillnaden, eller kanske ni inte gör, men de är i alla fall stor, stor, stor skillnad. Och jag tänkte att jag skulle ta på dem idag. Det finns en frans tutorial på min kanal, men jag sätter på dem off cam och sen fortsätter vi med basen. Och ni kommer ju tycka att jag ser helt galen ut i de där fransarna, när jag inte brukar ha så stora fransar längre. Okej, jag tog bort det som har ramlat ner under ögonen. Och alltså jag fattar inte hur jag har kunnat ha så här tunga fransar på mig varje dag. Alltså de är skitsnygga, skit nice på alla sätt och vis, men de är så stora. Och jag ser dem så mycket här liksom i mitt, i min vision. I don't know, men jag föredrar verkligen de här. Jag älskar lösa fransar, det kommer jag nog antagligen aldrig sluta med. Men jag vet fan alltså, de här är alldeles för stora. Så är det med det hörni, ögonen är gjorda. Vi ska hoppa till basen. Och här finns det både några riktigt bra och riktigt dåliga, ska vi säga. Det första vi ska ta är faktiskt något som jag genuint tycker om, men det funkar inte för min hud. Det här är ifrån märket Smashbox, som är kända för sina primers. Ni vet att jag har älskat Smashbox primerizer i så många år. Det har liksom varit min OG primer till förbannelse. Och det här är deras Photo Finish Illuminate Glow Primer. Och jag tycker om den här. Nu ska jag utsätta min hud för det här. Fast jag ska berätta vad som händer. Det här är vitamin C i den här. Jag kan inte svara på om det är det som irriterar min hud. För vitamin C kan vara en väldigt stark antioxidant för många. Ni ser, man får en sjukt fin lyster. Sminket håller längre över och så. Men jävlar vad jag bryter ut. Som tur är så kommer inte jag ha det här sminket på mig så himla länge. För att jag spelar in så här. Jag litar inte på att resultatet kommer bli svinfint. Fast ögonskuggan ser helt okej ut nu när jag liksom är klar. Men jag bryter ut den här, jag blir röd, jag får såna här små prickar i ansiktet. Det är inte direkt en allergisk reaktion, för det kommer, du vet, här dagen efter, eller om jag använder den här två dagar i rad, så kommer den liksom, ja, över tid lite grann. Mina eksem tycker inte heller om den här super mycket. Det är liksom någonting i den här. Det kan vara bara för mig, det kan vara en allmän grej, jag vet faktiskt inte. Men den får sminket att hålla mycket, mycket bättre, och den har en helt sjukt fin lyster. Så att den här är inte dålig, den är bara inte för mig. Och så är det ibland med produkter, oftast med produkter faktiskt, att nej men alltså det är synd att det är så med en del produkter, men det är bara så. Vi är allihopa olika och har olika preferenser, men min hud, it does not work at all. Och det är också läget med nästa produkt, som jag tycker egentligen väldigt mycket om. Ni har flera fina gånger jag har använt den här. Får skaka lite. Det här är från It Cosmetics. Det är deras Your Skin But Better Foundation Plus Skincare. Och den här är relativt ny. Här är samma problem här. Inga allergiska reaktioner eller kaos på något vis. Men min hud ballar ur efter typ en dags användning. Nu ska vi se här. Den har nog kanske kloggat lite. Ska ta lite nytt. Jag bara tar lite micellar och tar bort lite ur pumpen så att det inte sprutar åt alla håll. Nej men det här är en superfin foundation, den sitter fantastiskt fint på huden. Men jag får så jävla mycket textur och
resultatet blir inte alls fint liksom efter en dag eller två. Jag tar 3 pumpar på hela mitt ansikte. Det är en väldigt väldigt tunn färg, det är kanske lite ljus nu för att jag fortfarande har lite, jag vet inte, sol. Jag har ju varit i Thailand. Men alltså, ja, jag tar en svamp här bara. Den här gillar jag. Det här är Sephora Collections egna. Nej men den här är jättefin och som sagt lite ljus nu, men doesn't matter. Den är fin. Den är inte, det är inte en 10 utav 10 foundation, men det är en fin foundation som jag vet också att väldigt många gillar. Gud, den var verkligen ljus. Har jag alltid tyckt att den är lite för ljus. Så mycket liksom sol har jag ju liksom inte fått. Men hur som helst så, min hud ballar ur, den blir inget bra. Den är också torrare än vad jag förväntade mig att den här skulle vara. När jag läser någonting som är såhär bara, åh, skincare improves bare skin in 2 weeks, waterlight, natural radiant finish, då tänker jag, wow, min hud kommer se så lystrig och bara fräsch ut och bara, wow, it does nothing. Eller alltså, det gör inget utav de grejerna. Alltså jag har ju en liten lyster i huden, men jag skulle säga att det mycket är på grund utav primern under. Den har verkligen en natural finish, eller jag skulle faktiskt ha kallat den semi-matt. För att jag tycker att det är skillnad på en naturlig finish, för ingen hud är riktigt så här matt på egen hand. Utan, ja. Nej, vet ni vad? Jag tycker inte om den här. Har ändå, alltså den är återigen, den är fan inte dålig. Men alltså den är inte för min torra hud. Och som sagt, min hud kommer att må skit efter att jag har applicerat de här produkterna. För att jag har verkligen, när jag misstänker något sånt så loggar jag det och skriver hur huden känns varje, alltså jag har ett litet Excel-ark som jag rensar lite då när det inte är någonting. Men när jag håller på att recensera någonting, som till exempel när jag recenserar den här när den kom kanske för ett år sedan, då var jag tvungen att göra typ som ett Excel-sheet och se om det bara var slump eller om det var produkten eller om det var någon annan produkt. Men jag får definitivt ganska dålig hud utav den här. Och den är helt ok och fin, men ingenting mer än så. Ingenting mer än så. Mm. Idag dricker jag sockerdricka. Ibland kan man tro att jag är 8 år gammal. Nu ska vi se här. Vi ska fortsätta då. Basen, primern, it is what it is. Här är en produkt. Jag undrar, alltså jag hade 2 eller kanske 3 färger. Och jag har gillat den här ok mycket. Men alltså det är inte min preferens längre. Jag tror att den här kommer vara för mörk nu. Men jag använder den ändå för att sminket kommer ändå se ut som skit. För att den här foundationen var så ljus. Men det här är Anastasia Beverly Hills. För det första så är färgvalet helt whack på den här. Fattat att jag fick köpa typ 5 stycken innan jag hittade en färg som var min. Eller en bra match. Och då var den ändå bara en okej match. Det här är färg nummer 5, Magic Touch Concealer. Alltså den här är, här färgen var helt ok. Den här är så fucking fulltäckande att jag fattar ingenting. Den är så fulltäckande, den är så tjock. Okej, den är lite mörk mot den här foundationen. Den är så tjock och den sitter inte bra på huden. När den här släpptes så var jag ändå såhär bara, wow, I really like it. Men jag har gått ifrån hela grejen med fulltäckande produkter så himla mycket. Jag tror jag ska ta en liten bara pensel här, den här ren. När den var grön, kanske inte då. Jag tar bara en liten för att komma åt hela vägen under. Den där Sephora-svampen är supertrevlig, men den är lite bred för under ögonen tycker jag. Nej men alltså den har sjuk täckning. Och den är liksom nästan lika torr som Tarte Shape Tape. Och ni som vet, ni vet, men det är inte min favorit. Och den sitter, den creasar under dagen oavsett vad jag gör. Oavsett hur mycket jag tar. Oavsett hur, ja det är så, den creasar, den lägger sig fina linjer. Ni vet att Anastasia Beverly Hills typ, i mina ögon, they can do no wrong. Alltså jag älskar det jävla märket. Alltså shit vad det är bra, vad de har mycket bra produkter. Men alltså concealern, that's not it. Och då hade man ju sjukt höga förväntningar. För att de har ju släppt innan dess då Luminous Foundation, som ni vet är en av mina mest älskade foundations. Jag använder den inte tvär mycket längre för att jag har hittat nya favoriter, men jag har använt den i så många år, så många flaskor. Den är absolut ljuvlig, jag skulle använda den varje dag om någon tvingade mig liksom. Jag är inte den som är den. Men den här concealern, it's just not it. Nu är ju färg, ni får ju glömma bort färgvalet lite då. Men this is not it. Och färgvalen är så jävla konstiga. En del färger är typ såhär bara, förlåt men vem är den här färgen? Vem är den till? Och det är typ såhär,
9 var ljusare än 5:an och 1:an är typ mörkare än 3:an. Alltså sjukt ologiskt system på hur de har färg och jättekonstiga undertoner. Så det här, this is not it. Det man kan säga dock är, det är en enorm concealer, 12 ml. Det är mycket för en concealer. Den är extremt fulltäckande så du behöver otroligt lite. Jag gjorde liksom så här nu, du vet, tog av all produkt och ändå bara duttade lite och ändå så är det full täckning. Så gillar du det, try it. I do not anymore. Någonting annat som jag från början tyckte om och som jag absolut aldrig skulle använda nu, det är den här. Det här är från Make the Make, som är Skin Citys egna sminkmärke. De släppte de här duo Squalane Creamy Blush på ena sidan och Vitamin E Illuminating Balm. De här är extremt, och de menar extremt fina på en helt bar hud. Över någon typ av bas, alltså I don't know. Jag gillade det typ i början. Jag kommer bara att dunka i den här i blush-grejen. Och jag lägger nu blush i det här steget för att jag har puder sen. Det här är inte fint på i stort sett någon bas. Helt sjukt fin om du är en person som inte använder foundation. De är också otroligt lätt pigmenterade, vilket gör att de lätt liksom försvinner. Du vet, jag har liksom dunkat i den här rejält och ändå så blir det så. Den är väldigt väldigt klistrig och sitter helt enkelt inte fint. Det löser upp sminket och sånt. Jag har aldrig något problem med att sminket släpper på mina kinder. Alltså aldrig nästan. Men jävla vad den här får sminket att släppa. Och jag är fan skitledsen att säga det. Men det är fan skräp alltså. På andra sidan är det då en lite mer, alltså den här, för det första fattar jag inte konsistensen utav highlighten. Jag fattar inte hur jag gillade den här från början. Jag ska bara se, jag fick lite under nageln. Det vill inte jag ha, tack. Kommer jag ha det där tills jag blir 65 liksom. Som att jag inte tvättar händerna, men ni fattar vad jag menar. Svårt att få bort under naglarna. Det här är en så fin produkt på huden. Uppe på bas, skräp. Alltså wow, skräp. Alltså, den har redan börjat lösa upp allting här. Då har jag inget puder och jag är så lätt på handen. Men konsistensen är typ liksom, och det hjälper inte heller att jag tar en svamp ska jag säga. Oj, nu fick jag upp jättemycket. Det blir nästan bara värre. Det lyfter allting ännu mer. Men som sagt, om du vill ha en gelliknande produkt som sitter hela dagen på din bara hud, då är det här absolut för dig. Men det är inte för mig. Jag är inte typen som sminkar mig varje dag liksom till jobbet så här lätt utan foundation typ. Alltså det är inte min grej, det har aldrig varit min grej. Inte ens när jag jobbade, vad ska man säga, på en arbetsplats liksom och inte bara drev mitt eget företag, så har det varit jag. Jag är en all or nothing nästan alltid. Såklart finns det någon gång kanske där jag lägger lite, jag vet inte, mascara eller skit. Men this is not it. Sen tycker jag att färgvalen är lite så där. Jag har bara den här färgen kvar och tänkte att jo, men jag kommer nog kanske använda den någon gång, men alltså nej, aldrig. Jag tyckte att det var ett bra försök. Jag vet inte. Jag fattar inte. Eller alltså nej, it's not for me. Och ärligt talat inte för de flesta. Nu måste jag säga att min bas ser rätt ok ut förutom att jag är rätt mörk om under ögonen. But it is what it is. Ett puder som jag aldrig använder längre. Och alla, det här är en sån här produkt som har gått viralt, alla älskar. Det är från märket Kosas, ni vet, som också har de dunder virala concealern och foundation som jag för övrigt inte har testat. Och som nu också har gått viralt för att de ruttnar i fucking, alltså nu då, de gick asviralt för typ ett år sedan säger vi. Alla köpte Kosas concealern, var slutsåld över hela jävla världen. Och sen så nu så har den gått viralt igen för att alla jävla concealer har möglat inuti. Man bara, fuck yeah. Det här är i alla fall pudret och den här heter Airy Cloud Set. Och jag fattar inte den här alltså. Jag gör inte det, jag behöver en puff. Jag har en halvt ren. Den ena halvan är ren. Jag använder den, jag fattar inte den här. För det första så är den pigmenterad på ett konstigt sätt. Ska vi se här, har jag inget rent kvar nu? Jag tar den där, är det här concealerpenseln? Yes. Den här lägger sig som sagt då med allt. Så jag vet inte varför jag försöker att inte. För det första så har den en fett konstig pigmentering. Den är superpigmenterad samtidigt som den inte är pigmenterad alls. Jag vet inte om jag upplever det så bara för att jag bara för att den är en perfekt färgmatch på mig, kanske. De finns ju som sagt i flera färger, men den här är typ som en pigmenterad dupe på hourglass setting eller finishing powder utan att direkt sätta någonting. Alltså ser ni vad torr jag ser ut under ögonen när jag ler så här, eller? Åh. Eller när jag gör så här. Alltså I look crusty ska jag säga.
Jag gillar inte det här, jag fattar inte. Jag fattar inte hypen, jag fattar inte grejen. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag köpte den här. Cult Beauty kanske, Space NK, I'm not sure. Jag länkar den här redan för givetvis om någon av er är sugna på att testa, men kanske inte efter den här videon. Väldigt finmalt, väldigt fint. Gillar förpackningen, snygg, lyxig, alla såna här grejer. Men alltså det här pudret, it's not it. Kanske på någon som är oljigare än mig, men jag fattar ändå inte riktigt, om jag ska vara helt ärlig. Jag har svårt att tro att någon kommer bara vakna en dag och bara, åh, låt mig välja någon av mina två eller tre puder, låt mig ta Kosas. I don't think so, Maya. I don't think so. Bronzer då, Florence by Mills. Det här är Out of This World Marble Bronzer. Åh gud vilket långt namn, i Cool Tones. Det här är... Varför heter den Cool Tones? För att den är inte cool någonstans. Den är inte heller cool. Men, alltså jag gillar den här OK. Jag har gjort flera stycken full face med Florence by Mills och så på kanalen. Men, den här färgen är fruktansvärd på mig. Alltså, vi snackar fruktansvärd. Jag hatar förpackningen. Den känns, den är inte jättebillig den här direkt. Och den känns hella billig. Och jag har gillat den, jag har använt den en hel del. Alltså jag vet inte om ni ser för att den är marbled, men jag har använt den en hel del och så. Men alltså sista gången jag har använt den här, och det är ett tag sedan nu, då bara har jag känt, vad fan är det här? Vad i hela helvetet är det jag sätter på mitt ansikte? Det blir fläckigt, den går av i fläckighet. I do not, I like it. Så, nej. Jag gillar den helt enkelt inte. Och mer än så behöver jag inte förklara mig. Nej men alltså jag tycker inte att det är en skitdålig bronzer. Tycker ni att den funkar för er så är det ju med allt smink. You do you liksom. Men färgen är asknäpp. Och jag har tittat på de andra färgerna. Jag hittar ingen annan färg som är bättre för mig. Fläckig, försvinner fläckigt. I don't like it. Sen vet jag att jag är torr och jag är inne i en sån jävla period. Där det är bara krämprodukt som funkar för mig. Nu har jag hicka hörni. Nu är hickan iväg. Nej men alltså, den är ok och sådär, men I don't know. Jag kommer att avsluta med en mist. Det här är egentligen inte en setting spray utan mer av en face mist. Men det här är av samma anledning som foundation och primer. Men den här bränner också i ögonen. Man kan använda den över smink så det är inte så. Det här är Hydra Glow Face Mist ifrån Beauty Act som är Kicks egna smink- och hudvårdsmärke. Och den här har då en dewy finish med vitamin C och niacinamid. Och jag bara wow. Och sen bara oh my god. För det första så är den här kloggar igen hela tiden. Så det är någonting i den här. Och sen bränner den här. Den bränner på irritationer, typ så här småfinnar. Den bränner i ögonen. Fick lite ögonen bara för det. Den bränner på mina eksem, den bränner på alla ställen som den kan bränna mig på. And I do not like it. De har en annan som är blå så här, vad den nu heter. Den tycker jag jättemycket om. This not so much. Och de har ju... Jag kan bara känna, den doftar inte super mycket. Det kan ju vara bra att veta. Men de har ju typ mer setting sprays i sitt range. Och de tycker jag jättemycket om. Men just den här face misten alltså. Horrible. Horrible. Kan man kalla det. Och I will not be buying it again. Fan, älskar Beauty Act. Man kan inte älska allt från ett märke. Det här är några av mina absoluta favoritmärken vi har i den här videon idag. Vi har Anastasia, vi har Rare Beauty, vi har Milk. Alltså ni fattar, det här är några av mina mest älskade märken. Innan vi hoppar in på läppen. Jag har två stycken läppprodukter som jag är väldigt besviken på. Så är det faktiskt en parfym. Och ni vet att jag gjorde en full recension på alla Kaya Cosmetics parfymer. Jag... köpte alla för att kunna recensera dem. Ni vet att parfymer är mitt största hoarding grej. Och min favorit och mest använda av dem har varit Kaya Cosmetics Amici. Eller jag vet inte om man säger så. Men det här var i alla fall i collaboration tillsammans med Eveline som är en norsk influencer. Och shit jag har använt, jag vet inte om det syns i den här, men jag har använt mycket. Minst 30%, kanske upp till 50%. Det är inte riktigt på halva men nästan. Sen insåg jag. Och så här kan det ju vara med parfym, att, och det finns därför jag inte sprutar den, jag får så jävla ont i huvudet av den här. Jag har inte upplevt det med någon av Kaya Cosmetics andra parfymer, jag använder några av dem regelbundet, jag tycker att det är, de har trevliga formuleringar och sådär, ni kan titta på hela den, jag kan länka den här uppe under videon kanske, men där jag recenserar alla Kaya Cosmetics parfymer, men jag får så jävla ont i huvudet av den här. Det är ju onekligen någon typ av doftnot eller någonting som verkligen triggar min... huvudvärk, jag har ju haft extrema problem med migräner när jag var yngre. Men det har liksom växt bort lite eller vad man ska säga.
jag kanske tar hand om min kropp lite mer också liksom när jag blivit äldre. Men den här luktar ljuvligt. Wow vad god den är. Men damn vad jag får ont i huvudet så här 10 minuter in liksom, efter att jag använt den. Så det tycker jag är jättetråkigt, för jag tyckte om den här supermycket. Jag har 2 stycken läppprodukter. Det första är det här. Det här är någonting som Benefit släppte. Och det här är deras moisturizing lip balm. Det här är berry. Och det här är nog personlig preferens. Formulan är härlig. Den är återfuktande. Den liksom återfuktar fint och så. Men ett färgat läppbalsam tycker jag ska inte vara så här pigmenterat. Lika pigmenterat som ett läppstift. Problemet bara när det är ett läppbalsam är att den då flyter ut överallt och sätter sig överallt, för att den är inte gjord för att vara long long wearing. So I don't like it. Jag har inte använt den speciellt mycket. Jag tror att jag fick 2 färger eller någonting av Benefit när de lanserades. Och jag tycker verkligen att det är en bekväm formula och så. Men jag stör mig på att de är så satans pigmenterade. Och det är egentligen det enda jag stör mig på. Därför använder inte jag dem och kommer inte använda dem i fortsättningen heller. Så onekligen personlig preferens. Som är allt annat. Men I don't like it. Plus att jag tycker för ärligt talat att förpackningen är skitful. Vad är det här? Inte alls lika snyggt som Benefit brukar vara tycker jag. En annan produkt som jag har lovordat. Alltså jag älskar den här. Den är svinbra. Men det här är alltså Hot Shots Plumping Lip Oil. Jag kommer inte ta på mig den här nu, för då kommer jag att gråta. Det här är alltså läppoljan ifrån W7 som finns bland annat på Normal och Dollar Store och så. Kostar typ 30 spänn, kanske någonting där runt. Och det är en så jävla bra läpplampa, shit vad de blir plumpade. Men mina läppar blir känsliga i flera dagar. Vanligtvis så gör ju lippplampor ont medan den verkar och sen går det över, eller kyler eller är varm och så. Det är liksom så en lippplampor funkar. För er som inte vet vad en lippplampor är, så är det alltså en produkt som får läpparna att tillfälligt bli större. Och jag gillar det, men alltså mina läppar är känsliga i flera dagar. Och jag kan också få ont på, vad ska man säga, på insidan utav tandköttet precis, eller vad man ska säga. Där läppen liksom här, förstår ni, i rumpringen här liksom. Och jag kan inte använda det här längre. Det vanliga lipglosset i den här går bra. Läppoljan, jag får så fucking ont. Så jag ska inte använda den mer, den ska åka i lastpapperskorgos. Vilket är synd, för att den plumpade effekten är excellent. Så bra. Låt mig bara samla om jag kommer på några sista tankar. Jag gör klart mina underögon bara för att ni ska få den fulla looken. Och sen wrappar vi upp. Så där har ni det alltså. Smink som jag aldrig använder. Och antagligen inte kommer att använda så mycket mer. Jag kommer definitivt att behålla Kaja parfymen. Kanske är det någonting tillfälligt. Kanske går det över någon gång. Men det har varit så ganska länge och jag vet inte vad som kan trigga det. Men utöver det så är liksom de här produkterna kanske inte det sämsta jag har testat. De kanske inte liksom, ni fattar. Men det är liksom inte för mig. They do not work. I don't wanna use them. Jag har för mycket roligt och bra smink där ute. Så nej, screw that. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag vet att ni älskar en negativ video. So here you go. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag pratar ju om skönhet året runt. Och snart är det också dags att flytta. Så snart blir det dags för lite flyttvloggar här, som jag hoppas att ni är redo för. Tack för idag. Och så syns vi igen i min nästa video.